Come on. Come on. Oh, yeah. Near up. Hey, control negative. Yeah, elbow in, control later negative. When it can be SD card error. Yeah, SD card error, SD card error. Mr. Snatch a lot. The fittest man alive. Patrick Froden. Froden. Bra. Jävlar. Det är ju ganska fel också. Ja. Jävlar, vilken skillnad. Shit. Jeep. Ser du? Det är därifrån han har wrist-grejen. Hans push-press är elit. Yeah! Ja. Snyggt. Ja, hoppa upp den. Control negativ. Två till. Nice. Snack. Another mechanisms. Another tools forged in the gymnastics gym. as Cheddar Creepy Crawley med den här. Boing. Fuckad upp min IPT. Okej, tryck på allting annat. Dance together. They said I could become anything. Come on. Oh, they're fine. Hey, I don't care. It doesn't matter. It doesn't matter. Yeah. Dad, titta. Oh. Hey. Här är vi och leker. Vi vet inte hur man gör dip, så. Så härifrån nu vill jag att du gör farben. Bam, bam. Det är så. Nipple tillbaka, bro. Nipple tillbaka. Så, spegeln. Tre till. Det är det som är problemet. Ja, han har... Under pull. Ja, precis. Han har... Nice. Om jag hade kommit hit så hade det varit någon klar mot mig. Ja, yeah, I know. Så, kolla vad du gjorde. Flying off the bar. So, see the hands wrist transition is smooth. Yeah.
Så när jag har gått ut med den, så ja, får du ta den, så det hänger ganska uppåt rakt ovanför mig. Ja. Chest dip. Chest dip. Forward lean. Ja. Så nu transition. Så och ta dig upp. Kippa. Ja, do what you gotta do. Thumbs. Så. Där. Så. Nio till. Hey, deeper. Dance together. Zumba, Zumba. So you think you can Zumba? Dance, Martin. Han gjorde de strikta han kunde. Pan och flytta dig fram. Press. Jävligt bra djup. That's what she said. Ja, du fuskade. Kör sex. Fuskade jag? Ja. Bad med... Djupet, nej, med reps. Nu är du på sju. Wobble, wobble. Kolla, wobble alltså. Vad händer? Raka ben. Så, thank you. Lock. Nice. Yeah! Look at the lock. Look at the lock. Look at that lock. Yeah! Iron cross. Jävlar. Shit. It was on this day that he ascended to the heavens. He died for your sins. Ja. Ja. Jag tror det här kommer bli fel. Det här blir fel.